Alltså... Jag och stånd hela tiden. Han satt i klassrummet och Cecilia skulle hjälpa mig på lektionen. Råbånge, bom, från ingenstans. Cecilia, vadå, hur kåt är du? Fan, hon är typ pensionär. Det är typ det. Och sitter och broderar på lektionerna. Jag kan inte hjälpa dig. Du är alldeles för kåt, det funkar inte.